Nu snart på video, Bernard och Bianca. De älskade små figurerna är tillbaka igen. Och den här gången ger sig Disneys allra minsta hjältar ut på sitt största äventyr hittills. De är på väg till ett land fyllt av spänning och förtrollning. Bernard och Bianca i Australien. Där hamnar de mitt ute i den vilda buschen. En rörande berättelse om en ung pojke som heter Joey och en ståtlig örn. De är mycket speciella vänner, ända tills en ond tjuvskytt hotar att skilja dem åt. Tillsammans med sin nya vän Jake kämpar Bernard och Bianca mot tiden när de försöker rädda Joey och hans örn. Bianca! Det här är Disneys allra mest spännande tecknade film. En film som du aldrig glömmer. Så upptäck det roliga, den varma vänskapen och den makalösa skönheten i detta fantastiska äventyr. En film som tar dig med bortom fantasin. Det är Disneys tecknade klassiker, Bernard och Bianca i Australien.